God morgon internet. Idag tänkte jag att en sak idag skulle handla om en av de sakerna som internet är absolut bäst på, nämligen att förstöra saker. Inte saker i allmänhet, men förstöra affären för vissa traditionella aktörer. Och specifikt då så tycker jag att internet kan man säga är duktig på att förstöra för mellanhänder. Inte alla mellanhänder, inte alls, men de mellanhänder som är onödiga och överflödiga. Och i det här fallet så blev det aktuellt genom Spotifys besked här precis före helgen, fredag lördag, så var ju katten äntligen ur tunnan att Spotify nu på den delen av sin tjänst som man kallar för Spotify for Artists, vi pratade om den för nästan ett år sedan här i En sak idag, hur artisterna idag fick direkt tillgång till sin statistik så att de kunde se vad folk lyssnade på och vad mer de lyssnade på. Tillgång till massiva datamängder helt enkelt. Och nu kan man då alltså som artist ladda upp sin musik där också. Inte alla artister än så länge, men det här är ett betaprogram som man släpper ut till fler och fler artister efterhand. Och det här är ju en jättespännande, ska man säga, en riktning här nu från Spotify som vi alla har misstänkt alltid att man hade den målsättningen. Men det är ju naturligtvis ett stort risktagande, för Spotify finns ju fortfarande över hela världen. Man är fortfarande beroende av skivbolagens medgivande, kan man väl säga, för att komma in på marknader som Indien till exempel, en gigantisk marknad. Och vad man gör här nu, det är att man går head to head egentligen med skivbolagen, med de här labels som vi brukar kalla dem. Och redan tidigare så har det ju funnits antydningar till det här genom att det har funnits Spotify-specifika aktörer som bara egentligen har fungerat som en mellanhand för att se till att artisten kan komma upp på Spotify. Och de mellanhänderna kommer ju få det toktufft nu, för de tillför ju verkligen ingenting. De stora traditionella skivbolagen, labels, kan möjligen fortfarande innehålla så pass mycket mervärde att det är intressant för artisterna att ta den vägen. Men vad vi ska komma ihåg här är att det handlar om hur mycket pengar som helst för artisterna potentiellt. Jag skrev en bloggpost för snart 10 år sedan när jag fick tillgång till lite kontrakt och kunde se hur det såg ut med uppgörelserna. Och då var det så att någonstans mellan 50-60% av Spotifys intäkter gick vidare i riktning mot artisten. Men innan det nådde artisten så passerade då ett antal olika aktörer med skivbolagen och så vidare. Så att när det väl trillade ut hos artisten sen så hade en 100-lapp blivit en 5. Alltså runt 5% landade hos artisten. Nu har det här förändrats. Det ser annorlunda och bättre ut idag, men det är fortfarande så att en stor del av den kakan som Spotify skickar i riktning mot artisten fastnar på vägen. Och ett sånt system är inte hållbart i längden. När det finns andra sätt att distribuera musiken nu så kommer det där att gå sönder. Jag menar, vi har ju sett det här hända tidigare. Ibland är det bara tekniken som klipper till. Som när vi gick ifrån vinylskivan över till CD-skivan och vägen låg klar i riktning mot digital distribution av musik. Det är klart att de fysiska skivbutikerna fick slå igen. Vi har sett det på mer ett affärslogistiskt plan när Toys R Us fick stänga, vad det nu var, 750-800 butiker i USA och skrota hela kedjan för att Amazon och de andra näthandlarna var helt enkelt bättre på att göra det som Toys R Us gjorde. Och där kan man också se faran, för under en ganska lång period så sålde Toys R Us via Amazon också och var en extra mellanhand. Så Toys R Us tillverkade ju inte leksakerna själv, utan de aggregerade inköp ifrån tillverkare och sen så sålde man det via Amazon bland annat. Vilket betyder att Amazon kunde få hur mycket leksaksdata som helst och säga att det här är ett område där vi ska flytta fram positionerna, och så gör man det och ut åker Toys R Us. Det här betyder ett antal saker för oss. Det ena är ju naturligtvis att vi rent generellt har en samhällsriktning här där mellanhänderna försvinner. Men för dig är det nog så här att om du driver en verksamhet idag där du är en mellanhand, om du till exempel är en bokhandlare med en fysisk boklåda, då måste du fundera verkligen på vilka mervärde du ska erbjuda. Och det räcker inte bara att säga att du kan erbjuda personliga rekommendationer, för att det gör faktiskt Amazon också via sina algoritmer, utan du måste hitta andra värden. Om du funderar på att starta upp en business idag, så var helt övertygad om att du gör det inom ett område där inte de stora aktörerna kommer att kunna leverera samma sak som du gör, fast bättre. Men det finns också en mer filosofisk aspekt av detta, och det får vi ta och återkomma till. Men bara fundera på
Ja, men ta den tanken, vad som händer när vi slår sönder de här traditionella kedjorna. Och så säger vi, go Spotify, jag tror det här blir skitbra. Det här var En sak idag, producerat av mig, Joakim Jardenberg. Och jag är fortfarande inne på testvecka. Just idag så är det faktiskt lördag. Jag publicerar det här på måndag, men det är lördag. Jag har en resdag idag. Så att det kommer att bli en sak idag ifrån Arlanda flygplats. Det kommer att bli en sak idag ifrån Münchens flygplats. Och sen så kommer det bli en sak idag ifrån Washingtons flygplats. För det är så mina stopp ser ut här nu. Jag har 23 timmars resande framför mig. Jag vet inte, ni sa vid något tillfälle att ni ville ha lite bakgrundsinformation runt var jag var och vad jag gjorde och sådär. Så nu fick ni det. Och som tack för att ni fick det då, ni som ville ha det, så kan ni väl se till att hjälpa till att sprida och dela och få minst en kompis till att bli en sak idag lyssnare. Finns i alla kanaler. Vill ni veta var, gå till jardenberg.se/en sak idag så hittar ni det där. Ses vi snart.